var och en. Han skrävlar så in i vassen och skryter som bara den. Han talar om sina fiskar, han glömmer så lätt de små. Men berättar blott om de stora som aldrig han lyckats få. För när en stor fisk han talar om hur stora fiskar han nu får, ja då så skarvar han som han vill, då räcker armarna inte till. Och när en stor fisk han talar om hur stora fiskar han ser, då vet man säkert att han tar till mycket, mycket mer. När fiskaren ska berätta blir en mörtpinne lätt en brax. En abborre blir en gädda, en gösuran till en lax. En tvåkilos väg i fyra, en halvkilos väg i tre. Sin tunga kan fiskan styra och fisken blir stor av det. För när en stor fiskan talar om hur stora fiskar han nu får, ja då så skarvar han som han vill, då räcker armarna inte till. Och när en stor fiskan talar om hur stora fiskar han ser, då vet man säkert att han tar till mycket, mycket mer. Ofta så kan det hända att fiskan blir utan fisk. För då går han till fiskaffären och köper den över disk. Men sen när han börjar skryta, då låter det ju som så. Ni skulle ha varit med när jag fick en på 5 och 2. För när en stor fiskan talar om hur stora fiskar han nu får, ja då så skarvar han som han vill, då räcker armarna inte till. Och när en stor fiskan talar om hur stora fiskar han ser, då vet man säkert att han tar till mycket, mycket mer. Han ser, då vet man säkert att han tar till mycket, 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 mycket.